morgon. God morgon. Hur känns det att stå sida vid sida med statsminister Stefan Löfven igår? Kändes det? Ja, det jag tycker var det viktigaste med det här, det är ju att nu kan vi ha regler som gör att man, den som är störst också ska kunna regera oavsett vem det är. Det som var historiskt igår, det var att Stefan Löfven också erkände att det kunde vara alliansen. Och det hoppas jag såklart att det blir i nästa val. Varför har ni inte kunnat komma överens förrän nu? Får man fråga det? Det är en ganska bra fråga. Vi har ju haft såna här diskussioner för flera år sedan. Vi har sagt det i valrörelsen. Och på det här omtalade mötet före budgetdebatten så satt vi ju hos Stefan Löfven och sa att det här behöver vi komma överens om. För Sverige måste gå och regera när vi har så många olika partier. Och den handen togs ju inte då. Vi tog upp det dagen efter innan riksdagen fattade sitt budgetbeslut. Men jag är glad över att vi har kunnat komma överens nu. För det möjliggör ju för det underlag som blir störst att regera nästa gång. Det skulle behöva vara alliansen. Men du, ni fick ju faktiskt en del kritik också. På din egen Facebook-sida skrev till exempel Ulf Adelsson. Vi kan se på den bilden här nu. Han skrev så här, tyvärr är det här riktigt illa. Och han kallar uppgörelsen för en villkorslös kapitulation. Vad tyckte du om att Adelsson skrev så på din Facebook-sida? Vi har ju mycket debatt internt och det ska inte vi ha. Inte minst på din Facebook-sida i så fall. Det finns ju, jag tror alla moderater var redo att gå till val i mars när statsministern hade sagt att vi skulle ha det. Det där är ju helt Stefan Löfvens och regeringens beslut. Och när han sa ganska oväntat den 3 december att det skulle bli så, då började vi göra oss redo för att vinna val igen och byta statsminister. Nu har han och regeringen beslutat att det inte ska bli så. Och då blir det tillbaks till 2018 igen. Vi ska driva en stark oppositionspolitik, ja, absolut, mot en svag regering. Men nu pratar om den interna kritiken, för det finns ändå en viss intern kritik. Det har vi sett. Det är några röster i varje fall som har stått fram. Ja, men alla moderater vill ju vinna val igen när tillfället ges. Nu bestämmer ju Stefan Löfven att det inte blir i mars. Då är det september 2018 nästa gång. Och tills dess ska vi visa på alternativen i svensk politik. Varför vi har bättre politik för skolan, ekonomin och jobben. Mm. Det har ju pratats mycket om ansvar. Vilket ansvar har ni i alliansen haft under höstens politiska röra ännu? Huvudansvarig för regeringsmakten är statsministern. Stefan Löfven fick och tog chansen att bilda regering. Och då är det hans jobb att ordna skolorna, valfriheten och se till att få igenom sin budgetproposition. Det är ju väldigt ovanligt att en regeringschefs budget faller i riksdagen. Och då hade han några olika alternativ och har valt då. Då valde han att avisera extraval, vilket ju också är väldigt, väldigt ovanligt. Så det har ju varit stökiga veckor där han har haft ansvar för alternativen han ska välja. Vi har ju gått i opposition efter ett val som inte gick som vi hade hoppats. Men har det inte ändå funnits en ansvarskännande bit hos er på något vis? Det gör det alltid. Ja. Vi är beredda att ta ansvar för Sverige och vi är beredda att ta ansvar för att genomföra viktiga förslag för Sverige. Men efter valnatten gick ju vi i opposition eftersom väljarna ville att det skulle vara ett annat alternativ som var störst. Då är det statsministern som måste få hans regering och hans budgetunderlag att fungera och ta ansvar för konsekvenserna då också om det till exempel faller. Men du, handen på hjärtat, känns det inte lite skönt att inte ens hunnit bli partiledare än, att du slipper en valrörelse? Du kan ändå ta det lite lugnare och utveckla Moderaterna. Nej, vi har enorm energi internt och det har vi sett de senaste veckorna. Vi har fått nya medlemmar, vi började ställa om till valrörelse även om det var oväntat för oss att det skulle bli i mars. Vi hade varit redo att anta den utmaningen och det är därför många moderater känner vad ska jag göra av den här energin nu. Ja, den ska vi använda till det vi hade tänkt oss. Utveckla våra förslag så att vi är ännu starkare till 2018 så vi kan byta statsminister när det är val på riktigt. Men där måste du ändå ha tänkt tanken att du kunde ha blivit statsminister om det hade gått bra för alliansen i valet redan om några månader. Det var jag beredd att anta den utmaningen. Den diskussionen det låg har väldigt haft nära. Hur kändes det? Hur tänker man då? Hur tänker man? Jag kanske är statsminister om några månader. Det låg väldigt nära. Men jag var redo att anta den utmaningen. Och vi hela, väldigt många medlemmar, aktiva riksdagsledamöter var också redo att om Stefan Löfven bestämmer att det blir val i mars, då tar vi den fighten för Sverige skulle behöva få tillbaka alliansen. Med nya förslag också. Nu har vi mer tid på oss att utveckla ännu bättre förslag för att förtjäna förtroende 2018.
Får man fråga, alltså, man frågar dig, vem vann mest på detta, den här överenskommelsen? Ja, men Sverige vann. Det var flera som sa det igår, men det tycker jag ändå är viktigt. Det som är viktigt är att vi har fått former som gör att det alternativ som väljarna väljer också ska kunna fungera. Skälet till att det är viktigt är också att man måste ha olika seriösa regeringsalternativ. Det ska spela roll om man röstar på alliansen. Mm. Eller om man röstar på röda och gröna partier. Och det ska också då få effekt och det ska kunna funka. Det tror jag många väljare också förväntar sig. Tack så mycket för att du var med oss.